Ja, tjena, är det min liten tes och så kommer lite sent idag. Ja, jag var på sjukhuset nu alltså. Ja, jag var till Gävle på sjukhuset. Jag hälsade på Simon. Ja, Simon var på sjukhuset, så hälsade på han. Simon, snälla. Ja, jag vill dit och hälsa på han. Man hade dragit en börmaskin och har en lön på honom. Doktorerna. Ja. Man opererar. Ja. Han var alldeles svart under ögonen, Simon. Han hade fått så mycket morfin så han var alldeles svart under ögonen. Satt långt in i skallen på honom. Ja. Vi sa att det var för mycket medicin. Och det var mycket in på det där sjukhuset. Det var fint att bara glida runt där. Åka mycket hiss. Ja. Så fick man tvätt händer i Klorhexidin. Ja. Ja. Så jag kom dit före besökstiden. Fick man vänta lite. Ja. Då kan man sitta och titta lite. Sitta och titta på personalen. De stora asen av personalen. Många av personalen är stora asen. Ja. Ja. Nej, det var... Jag hade opererat alltså så. Och så fick man den här på skallen. Så att man skulle dra in baciller och bakterier. Ja. Jag vet inte, det var så att jag hårade på mössan så att det skulle ramla av. Ja. Nej, vad stort det är för mig. Ja. Det blir bara en kortare update idag, så nu får det räcka, vet du. Ja. Jag får bättre sent än aldrig.